Jag heter Charlotta Lindeberg och jag jobbar som jurist på Allmänna reklamationsnämnden. Och jag har varit med i fackförbundet ST i 10 år. Jag är med i fackförbundet ST för där kan alla som jobbar inom staten vara med. Det spelar ingen roll om du jobbar som vaktmästare, administratör, jurist, ekonom, kommunikatör på HR. Alla kan vara med i fackförbundet ST och det är en styrka.